på er och välkommen till en ny video här på min kanal. Idag tänkte jag berätta fyra olika slime-recept. Och de slime-recepten vet jag att de funkar för att jag har testat dem själv. Och ja, de funkar helt enkelt. Det första är ju det som är det vanligaste. Lim, linsvätska, rakluder och body lotion. Och ja, men det crunchar, det pokar. Och det är bäst helt enkelt. Det är skitskönt och grejerna och jättesexigt oftast. Och allt om. Och sen nästa är ju då olja, potatismjöl, vatten och sen så ska man värma det på en spis tills det tjocknar och blir så här. Och sen det tredje är ju då diskmedel och salt. Och när jag har blandat ihop det så la jag in det i frysen i typ i kylen. Eller frysen, jag vet inte, någon av dem i typ 10 minuter i kvart. Så blev det till en bra slime. Annars kan man göra så att man väntar i 2 dagar. Och då så lägger du den i en burk med locket på och så väntar du 2 dagar så blir det till slime. Så det är också bra. Och sen det sista då är ju vatten, citronvatten, salt. Och sen så värmer du det i mikron i ungefär 1 minut. Så blir det till en clear slime. Så det du behöver till den är vatten, salt, citronvatten och bakpulver behöver man ju också. Och sen mikrar man det i mikron. Så blir det till en slime. Så ja, det var allt för den här gången. Och jag vill bara säga tack så mycket för att ni tittade. Och förlåt att jag inte alltid kollar in i kameran om jag inte gör det. Men ja, jag vill bara säga tack och hej då!